Jag tycker att det är ganska beklagligt att så många partier i denna församling är så himla positiva till detta förslag. Men ett litet ljus i detta vintermörker är faktiskt att Moderaterna är som Sverigedemokraterna och är negativa till detta förslaget. Som socialkonservativ och nationalist så finner jag och Sverigedemokraterna att detta förslag är dåligt för kommunen och för dessa invånare. Och därför vill jag yrka avslag på detta förslaget. Men jag tycker inte sluta där. Jag tycker dock att en sak är ganska rolig. Att det var flera ledamöter som talade om Karl den XV:s valspråk förra sammankomsten. Land ska med lag byggas. Det är fint. Och det är bra. Men jag själv skulle väl vilja förhålla mig till Gustav den V den här gången och hans valspråk. Med folket, för fosterlandet. Tack så mycket.